Förra året ökade brott mot enskilda personer som misshandel, hot, sexualbrott med 18% jämfört med året innan. Och det här är enligt BROs trygghetsrapport. Och senast igår kväll så var det ett stort bråk i Göteborg med 30-40 inblandade unga killar. Bland annat så var det en 14-årig pojke som ska ha blivit knivstucken där. I Botkyrka kommun i Stockholm så har man tagit ett nytt grepp för att försöka göra någonting åt det här stigande våldet. Man har utvecklat en tanke som man riktar till barnen inte minst. Jag säger god morgon och välkommen till Pernilla Vera som är säkerhetschef på Botkyrka kommun. Driver hela den här verksamheten. Marwa Hagui, ja. Välkommen hit. Tack. Du är en av agenterna i arbetet. Och det är Sharia Rahman också. Välkommen hit. Ja, tack. Pernilla, om du bara ska beskriva vad det här är för någonting som ni har gjort och som ni också har tänkt på sedan 2013. Mm. Det är ett våldsförebyggande arbete som vi startade mycket på grund av våldet. Och det har flera olika delar. Bland annat så riktar vi oss till de som går i högstadiet. Och då har vi mentorer inom ett program som heter Mentors in Violence Prevention som vi har hämtat från USA. Vi jobbar också med Tåget, ett annat program där vi riktar oss till de yngre åren som också är en viktig del. Och då är det lågstadiet då, och mellanstadiet. Och sen så i det så riktar vi också till förskolan. Så att vi har flera olika parallella spår här där vi jobbar. För er tanke är det att man ska agera innan en misshandel, innan någonting inträffar. Ja. Det vi sökte efter det var verkligen att vi skulle ha någonting som av den kunskapen vi har om våldet så måste vi jobba förebyggande generellt. Det är inte valbart, man behöver göra det och rikta sig till fler. Marwa, som mentor i det här programmet, vad gör du då? Jag har ju gått ledarskapsutbildningen och jag har hållit pass för yngre, årskurs 6. Där vi har snackat om olika ämnen, alltså från sexualiserat våld, olika typer av våld och rasism och så vidare. Mm. Och så ditt jobb är väldigt mycket att berätta för andra då, kan man säga så? Ja, men typ. Ja. Men lära unga om hela våldet och men typ ja, men visa dem hur de kan agera när det när sånt sker. Mm. När man känner, har du varit i någon sån situation någon gång att du har känt att nu är det någonting som är på väg att hända och tack vare den här verksamheten så har jag fått verktyg och vet vad jag ska göra? Nej, men, ja, exempelvis i skolan. Två killar höll på att bråka och jag hörde dem säga men kom vi ta det utanför skolan? Mm. Och jag kände att jag måste göra någonting. Så jag gick fram till killarna och försökte men att lösa det på ett bättre sätt genom att prata med varandra istället för att man använder våld. Mm. Och det löste sig precis. Mm. Vad bra. Vi har ju några bilder här. Jag tycker den här bilden är så fin som vi ser här med dessa förändringsagenter. Och Sharia, du är en sån här förändringsagent. Ja. Vad gör ni för någonting? Vi står på bråk och tjafs och sen om några bråkar då vi går emot och sen vi stoppar och vi ropar fröken om de börjar slåss. Eller om de blir för arg. Och när de tjafsar, då brukar vi sluta till dem. Men är det inte svårt ibland när två kompisar är arga att gå emellan och säga ifrån? Ja, ibland man får slag sig själv. Ja, vad tänker du då? Vad gör du då? Det är någon som är framför eller bakom dig och brukar se till att ropa fröken. Så då brukar de springa och se till fröken. Så fröken kommer snabbt. Mm. Vilka mentorer och agenter ni har här i det här projektet. Har ni kunnat se några konkreta resultat av arbetet? Ja, framförallt så är det ju att vi hade, och det gäller ju inte bara våran kommun, utan det finns ju ett problem med att det är så grovt våld, framförallt på de yngre åren, både i skolan. Och det vi kan se är att det har blivit mycket lindrigare. Det är ju en sån sak som är jätteviktig, att det finns ju fortfarande där, man måste fortsätta. Men när du säger grovt våld bland de yngre, vad menar du då om du ska konkretisera? Det kan varit att man, dels slagsmål, men man kan ha kastat saker på varandra. Det har varit med både föremål och... Ja. En slags gränslöshet. En väldigt stor gränslöshet. Mm. Så. Vad känner du efter att ha varit med om hela det här projektet? Vad bär du med dig efteråt? Alltså jag har varit jättesjälvsäker och har fått bättre självförtroende. Alltså jag har vågat mycket mer att agera på sådana situationer när man ser till exempel att folk börjar bråka eller någonting. Så jag har varit där jättesäker på att
jag kan på något sätt fixa det eller göra det, någon skillnad i alla fall. Mm. Självförtroende, det var inte dåligt. Häftigt. Du har med dig lite teckningar. Vad är det för teckningar du har med dig? Här det finns en bild på en kille och tjej. Tjejen ser ut som killen och killen ser ut som tjej, för att man får vara hur man vill och alla är lika värda. Just det. Viktiga budskap. Vad glad jag blir när jag ser de här. Alltså, verkligen, det här värmer. Det måste du känna också. Vad är det mer för bilder? Jag blir så nyfiken nu. Alla får vara som de vill. Alla är lika mycket värda. Här är bilden på en superhjälte. Mm. Och superhjälten måste inte alltid vara ute och hjälpa. Ibland som då var med sin familj och spände tid på någonting annat. Superhjälte som sitter på toa. Fantastiskt. Och den tredje bilden då? Den tredje bilden visar att killen ville pussa en tjej, men tjejen vill det inte. Kanske så är det så att tjejen gillar någon annan, men killen gillar tjejen. Men tjejen tycker inte om killen så mycket. Men killen gillar henne jättemycket, så killen ville pussa henne och berätta. Men då säger hon stopp. Ja. Den rosa säger nej. Då får man lära sig respektera en ny det. En story, något för Disney kanske. Du har med dig lite goda råd faktiskt på vägen, kanske som riktar sig till föräldrar. Bland annat, ja. Ska vi kika på dem? För det är en hel lista här, ska vi se. Så kan du som förälder förebygga våld. Fråga barnet, tänker du då? Ja, framförallt så tycker vi att det är jätteviktigt att man tar sig tid och utrymme i vardagen och fråga barnet hur man faktiskt mår, inte bara i skolan utan sociala medier, och också ha tid för att lyssna på svaret. Mm. Så. Samverka med vem? Om det är någonting som händer, att man tänker att man behöver finnas, man inte själv. Många gånger så är det så att man bara pratar med sitt barn, ta andra föräldrar som är involverade, ta skolan till hjälp, ta andra och prata med varandra. Bli självmedveten och vara ett gott exempel känns nästan som lite samma. Alltså, egentligen är det så här, vi är ju oftast tittar mycket till barnet, men många gånger så är det vi själva också. Vad har jag för förväntningar på våra barn, på mitt barn, på grund av kön? Eller vad är det som gör att jag behandlar mitt barn på ett visst sätt? Mm. Släcker jag vissa beteenden och stärker jag vissa bara på grund av könet? Men om det sitter andra människor nu som jobbar inom kommun eller skola eller så och känner så här, det här kanske skulle vara någonting. Vad skulle ni två säga då som ändå är mitt uppe i det? Vad skulle du säga? Vad ifall kommunen? Om de borde göra det här. Funkar det, tycker du? Ja, men det är klart det funkar. Och med tanke på att de, årskurs 6, de är så unga att de tar emot snacket. Alltså, det vi säger till dem, det kan fastna. Mm. Och de är ju, barnen är ju framtiden, så... Det skulle ju vara jättebra. Mm. Vad klokt det är. Barnen är ju framtiden. Ja. Vad glad jag är för att ni har kommit hit alla tre. Ja, verkligen. Ja. Arva, stort tack. Stort tack också, Kärjar, för dina fina teckningar. Mm. Och Pernilla, tack så jättemycket. Mm. Tack.